Tjena, välkommen till Över ett glas. Idag igen, vi testar öl precis som vanligt. Den svenska ölkanalen. Jag håller i, jag är ihärdig, jag ger inte upp. Lita på mig när det gäller öl. Utan all pretentiös dynga som många andra har. Jag kör back to basics. Inget knussel, inga filttofflor, dofter eller någonting, utan vi kör precis som vanligt. Det där har ni lärt er vid det här laget och det är därför alla ni gillar mig. Ja, eller så. Så är det. Nu, Alskute IPA. Förmodligen så är jag fastlänning och uttalar inte Alskute korrekt, utan det heter säkert... Nej, jag ger mig inte på det. Men jag ber om ursäkt för det, men så är det. Det här är en IPA på 5,5%, kostar 29,50. Jag gjorde ju ett program med en Alskute, men den var ju, kom ju helt spontant min gode vän med. Och jag hade inte researchat den, men jag var jättesugen på den. Den hette ju Galaxy IPA, den gav jag 4,25, så den var riktigt bra. Vi kom fram att de odlade sin egen humle då. Det är bra, det ska creddas, så är det. Men idag blir det lite seriösare. Så, kort intro om den här, men nu är jag törstig och sugen och jag borde ha en öppnare här någonstans. Ja, jag börjar lära mig vart den är. Och lite snurrig, så jag tar kupat glas så jag kanske kan jobba upp. För de här IPA-glasen, de är fina och bra och trevliga, men vill man ha lite doft så vill man ha lite kupa så att det blir lite sådär. Ni fattar, ni fattar. Jag kan tacka Diddis för den här. Den används flitigt fortfarande. Den är kanon. Tråkig röd kapsyl. Borde haft sitt A uppe på här. Ja, det var det. Kanon helt enkelt. Vi tippar upp. Vi avvaktar lite där. Ska man gnälla lite så är det inte en jättefantastisk färg, utan den är lite, ser nästan ut som en lager. Men det, man ska inte döma hunden efter håren eller bävern efter tassarna. Och inte blir någon jättebra bild, men det blir en bild. Så är det, och sen ska vi trycka på den där också. Så ställer vi fram den och så ska vi dofta. Inte så mäktig doft. Ganska neutral. Det finns lite IPA-toner här, men... Lite IPA och lite humle såklart. Klassiska. Men inte så mycket. Väldigt neutral doft. Så är det. Jag vill smaka på en gång. Skål! Det är en bra IPA, det är ingen sensation. Den är lite tunn, smakerna finns där, men den är lite för tråkig. Den andra Galaxy IPA var riktigt bra, den här lyfter inte riktigt på samma sätt. Där kom det lite gejer. Det kan bli stor skillnad i det där, när jag får ut det där. Helt klart, varit helt annorlunda här. Det kan ha berott på det. Den har stått stilla och varit oomrörd. Jag kan och hällde försiktigt. Det kan ha varit det. Så är det. Jag ska läsa på. Ska jag göra det först? Det kan jag göra. Läkaren läser vad bolaget säger. Humlaromatisk smak med tydlig beska. Inslag av knäck, aprikos, apelsinmarmelad och basilika. Ja, inte basilika va? Basilika. Ja, den är ju då. Så ska vi göra. Ja, nej, men jag smakar igen. Får vi se om det varit någon skillnad. Jag tycker på doften att den varit mer nu faktiskt. Det varit stor skillnad. Den där behövdes... viftas om lite. Det kom mycket mer smaker här. Men nu kom det mer tall, tjosan, mer
IPA-tonerna kommer ju, vad sa vi, humlearomatisk. Humlen kommer mer tydlig beska, inte så tydlig, inslag av knäck, nej, aprikos. Kanske lite apelsinmarmelad, nej, basilika. Basilika. Nej. Nej, men den är trevlig, men det lyfter inte riktigt. Det gör det inte. Så ölkylen som alltid. Ingredienser: vatten, kornmalt, humle, jäst, 5,5%. Vår öl är tillverkad med hantverksmässiga metoder och inte filtrerad, drickes färsk. Levide Alskute, Hemse. Som sagt var, jag säger ju garanterat det där fel, men jag tänker inte ge mig på gotländska. Growing hops and brewing beer on Gotland. Det är ju där man vill ha. Sentinel and Citra humle. Mm. Alltså, citran känns inte så pådaglig. Den brukar man känna tydligt annars. Alltså, den är ju bra, men den är inte bäst före 18, 12, 21 jul alltså. Batch 0132. Det säger mig inget när den är tappad heller. Skitsamma. Det ska creddas att man odlar egen humle och gör själv. Sen har jag storyn här och det är jättebra och sånt ska premieras. Stil, amerikansk IPA, malt, pilsnermalt, pale ale malt, karapils och crystal malt. Humle, Magnum, Sentinel och Citra. Jäst, American 2. Eller Wheast American 2. Why Yeast? Ah, ja. IBO 71. Tycker inte 71. Den är så pass... men är det så är det så. Men... ja, kanske. Kanske. Nu ska jag gå på engelska. De har skrivit på engelska. Det är klart man ska göra det om man ska bli internationell och breaka. Det är klart man måste läsa. Jag hade föredragit svenska eftersom jag är svensk. Jag tänker inte... bra. Jag har en fotbollsmatchspel här. Jag är som ett litet barn. Spelar top 11. Skitbarnsligt. Men jag gör det. Ja, släpp det. Alskute was a dairy farm and has been in the family for many generations. The brewery is surrounded by fields and forest. We moved back to Gotland in 2012 with our young family. Hops and beer have been a part of the life here on the farm for a long time. Records show that hops have been grown for this site for many generations. For the farm's own Gotland Ricky since as early as 1734, det är ju jättelänge sedan. Before moving back to Gotland we were homebrewers with completely different careers. We created our logo for the brewery after deciding we wanted to grow hops as well as brew beer. When the dairy was still here, the cows had to be marked. The same mark the cow's ears used to have to show them as belonging to Alskute is now our logo. Coolt! Det där var alltså där de märkte korna där på Alskute när det var mjölkgård, helt enkelt. Vad roligt! Typiskt kul grej och sånt ska premieras. Jag tycker att det är jätteroligt och det är såna här satsningar som ska löna sig. Det är jättekul och jag vill hylla konceptet som Alskute gör här. Det vill jag lyfta och premiera jättemycket. Det är precis det här jag vill. Jag står för och vill att fler ska göra. Och det här jag brinner för. Riktig öl och man gör det helt själv och allting. Däremot så var den här, den förra ölen som jag drack härifrån var kanonbra. Den här var lite blek, det ska jag säga. Det är inga konstigheter. Men konceptet, det måste jag hylla här. Skilj på grejerna. Alskute vill jag göra. Jag vill köpa mer härifrån. Jag vill pröva fler saker härifrån. För den förra var riktigt bra. Den här var lite tråkigare. Antrapp-snittet på den här 3,52.
Rate-B-snittet 3.14, men det var bara två betyg, så det kan vi stryka. 3.52 är bra. Jag hamnar där någonstans också. Vi ska ta en liten taste här. Vi ska trycka på den där. Vi ska ta en avslutningstaste här och sätta mitt betyg. Nej, men jag kliver in i ledet. Snittet ligger på 3.52. Jag kör 3.5 också här. Den är bra, men den lyfter inte riktigt och den är lite tam. Så jag kliver in på 3.5 här. Däremot så vill jag som sagt få dricka mer härifrån. Jag vet... Ja, jag vinner matchen. Jag vill dricka mer härifrån. Jag vill ta reda på mer, höra, jag vet inte hur många öl de har, hur stora de är eller någonting. Jag vet bara det jag har läst här. Det tilltalar mig, det gör att jag vill pröva mer härifrån. Så enkelt är det. Så, kära gotlänningar. Om ni känner att ni vill skicka ett gäng såna här åt mig, så gör gärna det. Inga konstigheter. Jag tar tacksamt emot dem. Jag avslutar också. Om ni vill skicka en låda med lite gott och blandat, så skulle jag bli jätteglad och tycka det vore jättespännande. Men så är det. Tack för det här. Keep up the good work. Ja, så är det. Tack!